För oss som är helt nya med Vint Research, kan du ge oss en liten bakgrundshistoria? Ja, Vint Research är ett litet bioteknikbolag som är baserat i Lund som jobbar inom cancerområdet. Vår forskning och utveckling bygger på den forskning som kommer från vår forskningschef Tommy Anderssons forskning vid Lunds universitet. Foxy 5, det är den av era läkemedelskandidater som har kommit längst i processen. Vad är Foxy 5? Ja, Foxy 5 det är då en liten peptid som består av 6 aminosyror med en viss modifikation. Och den peptiden den baserar sig då på ett annat protein som heter Vint5A. Och Vint5A det är ett väldigt stort och väldigt komplext protein som finns naturligt i kroppen. Den är delaktig i väldigt många olika mekanismer och en av de här mekanismerna det är hur celler rör sig i kroppen. Och i tidig forskning då från Tommy Andersson så blev han intresserad av om det här kunde ha med hur celler släpper från tumörer. Och efter mycket forskning som man kan gå in på hur långt som helst så kommer man fram till att effekten av Foxy 5 det är helt enkelt att man stoppar tumörceller från att släppa från sin primärtumör. Vilket vi anser då är grunden till att du får metastaser, en metastasering. Och skälet till att man tror inte att Foxy 5 det är att Vint5A i sig inte duger som läkemedel. Det är alldeles för stort och det är för stickigt så när man försöker administrera det så fastnar det överallt. Däremot Foxy 5 har de egenskaper som ett läkemedel behöver ha. Och vad är det då som skiljer Foxy 5 från liknande saker på marknaden? Ja, alltså det finns inga liknande saker på marknaden, det är det som är intressant. Alltså det här är en helt ny, unik mekanism och vi tror oss kunna säga att det finns ingen annan produkt som angriper just metastasering i sig. Så att de produkter vi har på marknaden idag, det är antingen generiska gamla produkter som kemoterapi som har modifierats i olika omgångar. Som idag används egentligen till samtliga patienter som har stadie 2, stadie 3 tumörer, ibland även i stadie 4. Men de här stadieindelningarna de har lite grann att göra med hur aggressiv tumören har hunnit bli. En tumör kommer att på sikt att växa till, det hör till sakens natur. Och har du då nått en viss stadie där tumören har börjat gå igenom sitt organ och infiltrera andra organ. Så i vårt fall, vi tittar på tjocktarmscancer. När man ser, så länge tumören är fast inne i tarmväggen, då är den fortfarande väldigt behandlingsbar. Man kan ta bort den här tumören och sen så är den borta. Däremot om du har en tumör som börjar penetrera in i angränsande organ, eller blodkärlen eller nervbanorna och lymfsystemet, då är den mer aggressiv. Men alla de här tumörformerna, de behandlas med kemoterapi. Om du då har oturen att du får ett återfall, så att du får metastaser, eller har metastaser redan från början, då är du en så kallad stadie 4-tumör. Och de tumörerna har väldigt hög mortalitet. Det är den andra änden av spektrat, det vill säga de som redan har metastaser, som de flesta nya läkemedel jobbar inom immunonkologi. Vi jobbar för att förhindra att man ska behöva använda de immunonkologiska läkemedlen. Vi hindrar metastaseringen, det är vårt mål. Senaste tiden så har det varit mycket fokus kring ert arbete kring den här fas 2-studien för Foxy 5. Var är ni nu i den processen? Ja, vi lämnade ju in då en ansökan förra hösten och vi fick då ett godkännande, lämnade in den i Spanien och Holland. Vi fick godkännande från den spanska myndigheten i början på december förra året. Och sen fick vi svar från den holländska etiska kommittén att de ville ha vissa förändringar i vilka typer av patienter vi ska inkludera i vår studie. Och vi ville då att det här skulle harmonisera mellan Spanien och Holland, så vi var tvungna att lämna in en ansökan för protokolljustering. Och den lämnades in 31 december och det var väldigt glädjande att vi nu den 18 februari fick slutgiltigt besked från Spanien att nu är vi färdiga att gå. Och vi har nu gett klartecken till de centra som vi har kontrakterat att de kan starta upp studien. Och vår förhoppning är att vi inom väldigt kort ska ha den första patienten i vår studie. Och det här är något som jag ser en
en omvälvning för bolaget. Att nu är vi ett fas 2-bolag slutligen. Och ja, marknaden för potentiella cancerläkemedel är ju såklart enorm. Men om vi ska vara realistiska, och hur stor ser ni att marknadspotentialen för Foxy 5 är? Foxy 5, man får ju då titta på vilken indikation tittar vi på. Vi tittar på tjocktarmscancer. Tjocktarmscancer är den tredje vanligaste cancerformen i världen. Det är den näst dödligaste av alla cancerformer. Foxy 5 har en potential på även andra tumörformer som prostatacancer, bröstcancer och liknande. Så att den egentliga potentialen är väldigt, väldigt svår att tala om. Vi har inte egentligen diskuterat hur mycket vi tror att en sån här substans kommer att kunna generera, men vi får utgå ifrån vad gör liknande produkter, vad är det för pristolerans i området, hur många patienter kan man behandla. Och vi tycker att vi håller oss på en ganska modest nivå på hur vi tror att vi kan, även om vi är helt unika, vi kommer förmodligen att vara unika när vi kommer ut också, för vi ser ingen konkurrens just nu. Så med de även restriktiva behållning, med prissättningen, med marknadspenetration och liknande, så tror jag att det här är åtminstone en 1-2 miljarder dollars produkt enbart på tjocktarmsindikationen. Och en fråga som såklart alltid dyker upp när det gäller läkemedelskandidater och så är ju patentskyddet. Hur ser det ut där? Ja, patentskyddet får man ju dela upp då i patentskydd. Det ser att man har ett patent som gäller till en viss tidpunkt. Och sen om man nu utvecklar sitt patent och sätter det på marknaden, så finns det en utvecklingsperiod för att göra detta. Och beroende på hur lång den här utvecklingsperioden är, så kan man få marknadsexklusivitet när man väl börjar sälja sin produkt. Och det ges av myndigheterna. Och det finns formler för hur man räknar ut detta. Så det innebär att i ett land som USA till exempel, så har man 5 års marknadsexklusivitet, det vill säga patenttid plus 5 år. I Europa så kan det gå upp till 10 år, Kina 5 år. Vissa andra länder har inte detta skydd, men för oss är ju de naturligtvis de starkaste länderna, det är ju EU, ja, USA och eventuellt Kina. Men grundpatentet går ut 26. Och sen men vi vet inte om är vi på marknaden 26, det vet vi inte, men från det vi är på marknaden så är det patenttiden plus 5 år. Men på toppen av detta har vi då arbetat mycket med att förstärka familjen eller andra patent runt för att skydda vår produkt. Och bland annat har vi jobbat väldigt mycket med tillverkningen. Så vi har lämnat in 2 nya tillverkningspatent och med huvudinriktningen då att sänka kostnader för produktion och att förenkla produktionen så att den verkligen går att skala upp. Och det tror vi kommer att vara en bra skydd för oss om man skulle börja se någon som vill göra generisk utmaning mot oss. Det kommer kosta. Och utöver Foxy 5 så jobbar ni även med Box 5. Kan du förklara lite kort om den? Ja, Box 5 är ju framtagen då, baserat på resultat från andra cancerformer. Det är då till skillnad från Foxy 5 en antagonist mot receptorerna. Och det här området är någonting vi har som företag inte haft möjlighet ekonomiskt att utveckla inom cancerområdet. Vi är dock väldigt måna om att behålla Box 5 inom företaget. Däremot så har vi då insett genom att intressera oss för omvärlden och sett att Vint5A då, som det här bygger på, är uppreglerat i huden hos patienter med psoriasis. Och på grund av den litteraturstudien och andra faktorer så sökte vi då ett patent för att använda Box 5 mot att behandla psoriasis. Så just nu så förbereder vi Box 5 för att vara aptitligt för en partner att ta just den indikationen. Så att det är prekliniskt forskningsarbete helt enkelt för att sälja av en indikation. Men behålla Box 5 för oss själva i cancerområdet. Och om slutningen då, om jag som investerare och tittar på Vint Research, kan du ge mig, varför är Vint Research ett intressant case att investera i just nu? Jag tycker väl att vi är ett bolag som befinner oss i början av fas 2 inom cancerområdet med en helt unik mekanism som ska då skydda patienterna från
att sätta metastaser, vilket är det som är det dödligaste i cancerutvecklingen. Och vi ser att vi kommer förmodligen att kunna läsa av den här studien inom 2 år. Och det tycker jag är väldigt unikt inom ett cancerområde.